Det finns en hel del webbaserade Archie-servrar också. Här är vi inne på en i USA och jag söker efter PPP så ska vi se vad vi hittar. Jag söker på Luleå-servern. Och så småningom så får vi ett svar ifrån den som visar då de servrar som har en fil som innehåller PPP. Och jag ska se om jag hittar en PPP, här har vi PPP FAQ, en Frequently Asked Questions. Och här är det bara att klicka på den här blåmarkerade hypertext-länken så kommer jag till den servern. Och här har vi då PPP.FAQ. Och då ser jag att det är en textfil eftersom den kommer upp i min webbläsare. Och här verkar ganska intressant, så att den här tror jag att jag ska spara ner på hårddisken och läsa vid senare tillfälle. Då går jag och tar Save As, fyller i någonting så att jag förstår vad det är för någonting och trycker på Save. Så enkelt var det att göra en Archie-sökning på webben.